Hej, god morgon alla barn. Ska vara er vikarie idag. Nor heter jag. Ska skriva det på tavlan kanske. N-O-U-R. Det är ett arabiskt namn, det betyder ljus. Nor. Jo, men ni ska ju ut i arbetslivet här snart antar jag. Söka, plugga vidare och sådana grejer liksom. Och, alltså, ni får ju bli vad ni vill. Men det vore schysst om ni inte blev as i alla fall när ni blev vuxna sen. Och jag vet inte hur ni är som personer, men jag var lite så när jag gick gymnasiet att jag var... Tyckte inte det var skitkul med skolan och lärarna var ganska provocerade av mig. Men det fanns en person som betydde jättemycket för mig i skolan som hette Tommy Kvist och som var min svensklärare. Jag älskade ju att skriva och istället för sådär när han satte upp liksom såhär, ja nu är det svenska lektion, nu ska alla skriva en dikt om julafton. Det är väl kul? Jag ska skriva något om vitt och jag var liksom såhär muslim, alltså det var inte helt såhär julafton och kanske inte var jättekul att skriva om och det ville inte jag, men då problemet inte han provocerade, han bara skriv om vad du vill, skriv om vilken vithet du vill, du behöver inte skriva om snö. Och då var jag såhär, jag tycker det är kul med sperma och liksom, han blev inte irriterad. Och därför så fick han mig att vilja skriva vidare liksom. Och vilja bli, jag jobbar ju med skrivande idag jättemycket och han blev en jätteviktig person. Och jag tänkte att ni skulle få höra en text jag skrev när jag gick i nian som är ganska talande för hur jag var, för att ni ska bli lite inspirerade. Men då skrev jag så här. Det bor en dröm i mitt hjärta och den är ingen hemlighet. Alla har väl hört att jag vill spela teater. Och alla har också hört att jag är jävligt bråkig. Det är inte som att jag gillar att bråka. Men lärarna är fan skitjobbiga. Till exempel när de skriker på en för att man vägrar sy ett jävla pennskrin. Man får inte sy som man vill. Man ska sy exakt enligt mallen för att visa att man inte är dum i huvudet. Egentligen vill jag bara ligga hemma och sova. Eller runka. Eller hänga med Saba. Men när man ska upp klockan 7 och sy pennskrin, tälja smörkniv, läsa om kungar. Och när man inte gör det då blir man dömd som korkad. Jag är inte korkad. Egentligen tror jag att jag är smartast i klassen. Jag är bara helt ointresserad av att visa det. Tommy säger att jag ska skriva. Jag gör allt för att han ska tappa orken. Men i hemlighet så skriver jag. Jag skriver om mina drömmar. Om att jag en dag ska få alla att fatta att jag har varit smart hela tiden. Och när de gör det, kanske om 100 år, då ska jag ringa Tommy och säga tack för att du höll min dröm vid liv när jag själv inte pallade. Och Tommy var den här läraren som, ni vet ju att det finns alltid några rötägg i en klass som bara inte kommer palla följa reglerna. Och det är bara naturens lagar. Det är bara så, en eller två måste vara störiga, punkt liksom. Och så finns det de människorna som bara, ja men okej, jag köper det. Du är lite större än alla andra, men du får vara som du är liksom. Ni måste ju inte bli lärare, men om ni vill det, om någon vill bli lärare, så vore det skitfett om ni blev en sån bra lärare som Tommy var.